Uppgift nummer tre. Folkmängden i en kommun förändras enligt funktionen. Ja, just det. Det är också uppgift 7 i matte 2a. Som ni ser här, funktionen y är lika med 32 700, ja, där med 400x. Där y är folkmängden x år efter år 2000. Ange och tolka funktionens k och m-värde. Kom ihåg hela tiden att en linjär funktion ser ut så här. Jag har ingen penna igen. Den här. Y är lika med kx plus m. Så den som är utan x, eller man heter, den heter ursprungsvärde, är det m. Och sen där vår k är hela tiden bredvid x. Så vår k är 400. Så k är 400. Och sen m är 32 700. Skulle tolka det också. Vad betyder den? År 2000 har den kommunen 32 700 invånare. Och den skulle öka ju. Den skulle öka 400 stycken varje år. Det är den som funktionen säger.